Hej, det är ganska mycket folk här idag, eller hur? Ja, verkligen. Det är alltid så här vid det här övergångsstället. Jag heter Lars förresten. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas, Lars. Jag heter Yuki. Du har svart hår och ser japansk ut, eller hur? Ja, jag är från Japan men bor i Stockholm nu. Vad roligt. Jag är född här i Göteborg. Göteborg är en fin stad. Jag gillar den mycket. Jag jobbar som lärare i en grundskola. Vad bra. Jag studerar på universitetet. Vilket ämne studerar du? Jag studerar svenska och internationella relationer. Det låter intressant och viktigt. Tack. Vad gör du nu, Lars? Jag är på väg till jobbet. Jag börjar sent idag. Det är skönt med flexibla tider. Ja, jag kan komma hit ifrån utan stress. Jag är på väg till biblioteket för att plugga. Bra plats att lära sig svenska på. Ja, jag vill bli bättre på språket. Hur länge har du bott i Sverige? Cirka 1 år nu. Oj, du har lärt dig mycket på kort tid. Tack, jag övar varje dag. Vad tycker du om Stockholm? Jag älskar staden, speciellt parkerna och kaféerna. Ja, parker är fina här. Göteborg har också vackra parker. Har du bott i Göteborg hela ditt liv? Ja, nästan hela livet. Vad gör du på fritiden? Jag gillar att promenera och läsa böcker. Jag också. Vilken typ av böcker läser du? Jag läser mest historia och svenska romaner. Jag föredrar japansk litteratur och poesi. Det är intressant. Jag skulle vilja läsa något japanskt. Jag kan låna dig en bok om du vill. Det skulle jag uppskatta mycket. Berätta, vad gillar du mest med Göteborg? Jag tycker om havet och lugnet här. Stockholm känns ibland stressigt. Ja, storstäder kan vara snabba. Men jag trivs med tempot också. Vad ska du göra efter biblioteket? Jag ska möta några vänner för kaffe. Det låter trevligt. Vad gör du efter jobbet idag? Jag planerar att laga middag och titta på TV. Vilken typ av mat lagar du? Ofta svensk husmanskost. Jag vill lära mig laga svenska rätter. Jag kan ge dig recept om du vill. Ja, gärna. Det vore bra. Vad tycker du om vädret idag? Det är lite kallt men soligt. Ja, perfekt väder för en promenad. Jag håller med. Jag gillar när det är sol. Trafiken är ofta långsam vid det här övergångsstället. Ja, men det är säkrare att vänta. Precis, säkerhet först. Har du bott i andra städer än Göteborg? Nej, bara här. Jag har bott i Tokyo och sedan flyttat hit. Tokyo måste vara en stor stad. Ja, mycket större än Göteborg. Hur trivs du med livet här? Jag trivs bra men saknar ibland Japan. Det är förståeligt. Vad tycker du om maten från andra länder? Jag gillar att prova nya saker. Har du smakat sushi? Ja, jag tycker det är gott. Bra! Kanske kan jag visa dig några japanska rätter. Det skulle vara kul. Ser du fram emot att gå över nu? Ja, ljuset är snart grönt. Då kan vi gå tillsammans. Det låter bra. Tack för pratstunden, Lars. Tack själv, Yuki. Ha en fin dag. Detsamma till dig.